men. Var ni där? Nej men tjenare vloggen. Hoppas det är bra med. Men mig är precis sådär. Jag är hemma från skolan då. Jag är sjuk. Men det är på bättringsvägen i alla fall. Snoret rinner nu och bara lite ont i halsen. Så, det är på bättringsvägen, absolut. Men jag tänkte att jag skulle vlogga idag. Jag skrev på min Snapchat, min story där. Om ni inte följer den så heter jag Honey19. Men jag skrev där om den här bilden får 30 screenshots. Så vloggar jag idag på min nya kamera. För jag har en ny kamera idag också. Och jag fick, vad var det? 46 kanske screenshots. Så ni får en vlogg då idag med min nya kamera här också. Tror jag vi kan bli roligt att kolla på. Men nu ska jag i alla fall gå och äta frukost tror jag. Så ja, det ska jag. Och sen får vi se vad dagen bjuder på. Jag ska ju vara hemma idag från skolan, så vi får se vad vi tar på helt enkelt. Men ja, nu går vi och äter frukost. Sådär. Oj. Nu har jag ätit frukost. Alltså min röst ni hör. Nu har jag ätit frukost i alla fall. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu faktiskt. Kanske sätta mig vid datorn och spela lite. Jag spelar ju CS eller Counter-Strike som det heter. Sätta på mig. Jag klippar väskan om man tur. Okej då, nu ska jag sätta på datorn här då. Sådär. Sen har vi ju en kanin också. Jag ska kanske gå, och sköta om henne också. Det borde jag kanske göra. Så nu i alla fall heter det varit ute hos kaninen. Jätteroligt. Nu ska jag sätta mig här vid datorn och spela lite. Men alltså, jag funderar på en sak. Om jag ska börja med CS på kanalen. Göra typ någon video något. Skulle ni tycka det var kul eller? Ni som kollar på mig. Om jag laddar upp lite CS just. Alltså nu ska jag inte, jag är inte bra på något sätt. Alltså jag är jättedålig. Men det kan vara lite kanske kul att kolla på det. Jag vet inte. Men skriv gärna. Så vet jag ju. Eller hur? Precis. Så skriv i kommentarerna eller klicka på det här i som kommer upp. Här eller där. Jag kommer kommit ihåg vilket hörn där. Men så får vi se kanske. Det kanske kommer något. Jag vet inte. I alla fall. Nu ska jag sätta mig och spela. Jätteroligt när man är sjuk. Och spela. Okej då, nu så har jag spelat klart, eller har jag gjort det för ganska långt tag sen. Så jag håller på och sitter och beställer batteri till min Canon Legeria Mini-kamera här. Jag har ju bara ett batteri just nu och jag känner att jag vill ha till. Så håller på och beställer två till batterier plus en mer laddare också. Det blir bra. Så där, nu så har jag kollat precis klart på datorn, beställt det jag skulle beställa. Så jag tänkte att vi ska gå och göra lite mat nu kanske. Tycker jag. Klockan är 1 nu så det blir lagom med lite mat nu. Så yes, vi går till köket och lagar mat.
Så där, nu är det klart. Ser här. Det var gott, fast jag hade ju så här gravhamnsmjöl tror jag heter istället för vanligt mjöl, för vi hade inte det hemma och det vart inget bra. En liten update nu då, Martin. Vad gör du just nu? Ska jag svara på den frågan? Jag gör ingenting. Jag bara ligger här i sängen och kollar på min telefon. Min telefon. Vad mer ska man göra när man känns lite halvdålig? Jag vet inte. Det jag kan ta och berätta är att jag jobbar ju lite på Nora BK. Här i Nora där bor. Nora BK fotboll alltså. Jag är medieansvarig så jag håller på och filmar och håller på. Så det är lite därför jag inte kom upp så mycket på kanalen på sistone. För mycket energi och tid går åt där och redigera filmer åt dem. Så jag ska väl egentligen åka ikväll och filma lite, men jag vet inte hur det blir det nu när jag har varit sjuk, men jag ska fråga mamma tror jag snart på sms eller när hon kommer hem med någonting. För i så fall så klockan 5 ska jag åka då och nu är klockan ja, snart 3 i klockan. Så vi får se om jag åker. Jag hoppas det, för det är viktigt det jag ska. Alltså den här vloggen, den blir så himla tråkig känner jag. Jag hade inte gjort någonting. Det jag tänkte vlogga idag var att jag tänkte att jag kanske skulle gå till skolan idag. Men det vart ju inte någon skola. Så tänkte jag, jag vloggar i alla fall eftersom jag sa det på Snapchat och allt. Jag tänkte på en sak, att jag beställde ju såna här vattenskal. Ska se, såna här. Och jag tänkte att vi skulle öppna ett och typ kolla hur det fungerar. Ska se, vi öppnade ett igår så kolla vart det är någonstans. Det är, ska se, det här. Det här. Kolla här. Sånt här vattenskal var det. Och vet inte, ska vi testa och prova om det fungerar. Så här ser det ut. Det är mycket större än man tror. Det gör så man kan liksom filma. Alltså det blir som en undervattenskamera. Men jag läste lite om det här. Jag läste. Men det står ju splash proof står det. Alltså det är bara vatten. Bara så här lite typ. Om man ska till vatten till exempel. Men jag läste någonstans att man kan ha det under vatten under en kortare tid. Vi kan väl typ prova bara typ mitt handfat om det fungerar ens. Kan vi väl göra. Så jag sätter väl på det här och sen så får vi se. Ljudet kanske också fungerar på den här. Så jag har ingen aning, men vi kan väl sätta på den och får vi se om det fungerar. Så jag tar kameran här och får vi se om det fungerar. Jag sätter i kameran i den här, får vi se om det fungerar. Så där, nu är vattenskalet på. Jag pluggade in det i datorn eller det fortfarande. Och jag hörde att ljudet, alltså man hör ju vad jag säger. Helt klart, tror vi bra. Now, we're gonna do a test. Okej då, vi ska ta vatten på den här nu då. Här ser ni mig igen. Vatten på den här nu då. Så får vi se. Okej, nu har jag vatten på den av. Jag tror faktiskt den klarar det. Det kom vatten i, nej! Det kom... Nej! Den är helt blöt! Skoja! Mina såhär vlogg-prank som är så himla roliga! Ja, nu råkade kameran stänga av sig när jag tog ut den. Men jag tog ut den här i alla fall. Och kameran försöker faktiskt att klara sig. Över förväntan. Så det här alltså kan man ha kanske när man badar och sånt där. Ja, vad ska vi göra nu då Martin? Jo, jag smsade ju mamma förut och sa och frågade om jag skulle gå på den där filmningen. Så vi får se om hon svarar vad hon tycker jag ska göra. Så, nu har jag spelat lite. Nu är klockan 16:30 och jag har inte fått något svar på mamma. Hon är inte hemma eller. Så jag vet inte om jag ska iväg på filmningen eller inte. Det är lite orolig. Så kollar hon och svarar nu. Hon har... Måste jag skriva till min chef att jag inte kan komma idag. Vad jobbigt.
Jo, jag kan säga det att ni får inte glömma att lägga till mig på Snapchat. Det sa jag förut också, jag vet, men det händer mycket roligt här. Morning19 heter jag. Och sen min Instagram får ni inte heller glömma. Martin Gustafsson med 3N. Inte glömma. Sådär, okej då, vad ska vi... Oj, nu pratar jag väldigt högt och fick jag min talsen. Okej då, vad ska vi göra nu då? Jag kommer på att jag inte tagit undan maten här, bland annat. Inte jättebra, men den var framme så länge. Så vi tar undan den här. Vad ska vi ställa den här då? Kolla, vi har proppat kylskåp. Ställer den. Var ska vi ställa den någonstans? Och nu så är diskmaskinen klar också. Att jag plockar ur diskmaskinen. Och sen så laddar jag batteriet samtidigt. Så syns vi efter jag har plockat ur diskmaskinen helt enkelt. Så där, nu är jag tillbaka igen. Och ska nu bädda ur min säng här. Det ska jag göra. Så jag ska plocka bort allting på sängen här. Jag har redan gjort lite fast jag inte filmat. Men jag vill att batteriet skulle bli lite bättre först. Men så jag ska bädda ur min säng då, helt enkelt. Och sen efter det så ska jag nog redigera lite av den här vloggen idag. Men vi får se, helt enkelt, vad som händer. Man vet aldrig vad som händer i Martins liv. Nej, men jag ska bädda ur sängen i alla fall. Så det är det som händer nu. Sådär, nu så ska jag sätta mig och redigera vloggen lite, tänkte jag här på min fina dator. Alltså den här vloggen, var den nog rolig egentligen eller? Jag har inte gjort nästan någonting, jag har bara pratat hela tiden. Det gör jag väl i vanliga fall också, men jag har inte gjort någonting, jag bara var hemma. För jag är sjuk. Nu ska jag sätta mig och redigera lite på den här vloggen, tänkte jag. Det är inte så jättesvår redigering. Och sådär, nu ska jag välja lakan här då, för jag bäddade ju rent i min säng förut. Men jag hoppas att ni tyckte den här videon var rolig att kolla på den här vloggen. Jag gjorde inte så mycket idag. Jag var bara hemma för jag är sjuk. Men som sagt, jag hoppas att ni tyckte den var rolig att kolla på i alla fall. Och sen får ni gärna ge en tumme upp om du gillar den här videon. Och du taggar på fler vloggar framöver med den här kameran. För jag tror det kommer bli jättebra. Idag var inte en bra vloggdag helt enkelt. Det måste jag säga. Jag tyckte i alla fall inte det. Men ni får det bra så länge. Tills vi syns i nästa video. Hej då!